Tjena YouTube och välkomna till en del två av min singleplay-serie. Vi loggar in på den här nu. Här slutar vi. Och ursäkta i mina videos att det låter så mycket i min dator. För jag har kollat på några av mina videos och så har jag sett det. Och ursäkta för det. Jag vet inte hur jag ska göra för att få bort det. Eller hur jag ska fixa det för att det inte ska låta. Så att ni får nog klara er utan att jag fixar det. För jag vet inte hur jag ska fixa det. Men så ligger det till. Eller så ligger det till. Så är det i alla fall så att ni vet. För jag vet, alltså så att ni inte tror att jag inte vet det, men det vet jag. Men jag vet att det kanske inte är så roligt att kolla på om det liksom låter så jävla mycket i bakgrunden, men jag får stå ut med det. Jag får ju ganska många visningar ändå, men tack för det i alla fall. Prenumerera gärna och skriv en snäll kommentar eller en rolig kommentar eller något sånt. Och även kan ni skriva eller gilla också, menar jag. Ni kan både gilla och prenumerera och skriva en kommentar. Så att, ja, vi hugger lite trä här. Sen så kan vi gå ner till homet, eller vad man ska säga. Vi hittar ju en sån här village, eller vad som heter. I första avsnittet direkt typ vid spawnen, så att det blir bra om vi dör, så behöver vi inte vara orörda och roa oss för det. Men om vi dör i lava så behöver vi oroa oss för det. Om vi har ganska bra grejer då. Men ja, har vi över ett stäck, kanske kan man ta och gå ner nu. Ja, 10 stycken. Så kan jag hugga några svampar också. Så, och nu går vi hem och grillar det här som jag håller i nu. Vad heter det? Rav pork shop hopp typ. Jag såg i videon, den här vill jag bo i istället. Den här i det här huset. Men jag vet fasen inte vart ingången är på själva huset. Vi ska nog flytta till det här. Till den. Och få hugga oss in här. Vart fan är dörren? Där! Är det jag som ska bo här? Den jädra sanden. Eller vad det är. Idag är det första äventyret också. Det är faktiskt ganska roligt tycker jag. Kolla på ett program. På kanal 4 tror jag. Vi kan göra en liten snygg ingång också här. Nej. Jag hatar det gruset. Så fackla behöver vi. Vi tar allt med oss. Nu måste vi ha en sån här. Oh.
Det är Åsberg. Hallå. Dåligt. Vad är det som, vad är det för låt som låter? Så det blir det typ hela tiden. Vad ger det då? Gud. Så nu är det borta. Om man typ håller in i skift så blir det så. Flöpa dig, Åsberg. Han är namn. Han är där. Jag mördar dig. Men. Så. Nu ska vi flytta in här. Hej då. Här är snyggt. Så. Det var riktigt snyggt då. Det blir typ ett omflyttningsrum. Eller avsnitt. Åh, gött att sitta ner. Så. Man. Vi ska nog ha kästen där. Sen kan vi ta den här. Kan vi ha där. Så. Hur jävlar då. Zombies. Oh, jävlar, jävlar, jävlar. Jäklar, där ska jag i. Det kan typ spåna monster här inne, nej. Charkor behöver jag göra också. Och ät. Men vad blir det? 2 HPS. Gör liv eller vad man ska säga. Ta in allt. Kära idioter. Vet ni att jag vill inte ha in? Fan kan de slå mig där? Eras ljud är törligt. Eller otrevligt men ja. Så. Man håll käften. Går till era andra kompisar istället, idioter. Så. Så. Sen måste vi ha charkol också. Så är det bara. Nej, tvärtom. Så är det. Jo, så är det va? Nej. Så. Oj, vad är det här? Dö nu. Så. Jäklar. Nej. Pinnar. Så. Så. Och sen så. Så. Och sen skrivs där. Där. Jag behöver ull. Fetto. Ursäkta att jag säger fetto eller det, men
Okej, jag tror vi avslutar vid den här, för det känns som att det blev jädrigt lång. Och ja, vi syns i nästa video, så att hallå.